Jag ska inte vara med. Too late. Man är så här hungrig. Han bara, läraren, du inte får mat, jag äter den. Du ska höra hur upp den kan komma upp. Fan, är du inte slut snart? Va? Är den inte slut snart? Så har ni inte ont i halsen när jag ska... Han har fattat att det hjälper när man gör så. Ja. Oj, bra syr. Bra syr. Bara fortsätter. Stressad. Så, nu är det slut, Wayne. Det är slut. Slut.